Just det ryker innan han startar. Och det är startnummer 90, Emil Sjö, junioren. Det är ett fantastiskt stycke att han har gått vidare. Och där får han clipping points också, tjusigt. Ni som inte har varit här innan, han är alltså bara 17 år enligt uppgift. Han hade inte passet med sig som fick bedöma hans ålder. Men han nådde ner till pedalerna, sa de, när han skulle anmäla sig. Ja, med råge. Ståligt, för var 17 år. Emil Sjö. Upp. Nej! Ja, tyvärr. Jag sa Där till man han ser i rutinen då att man bromsar